11 månaders tävlingsuppehåll var skogens drottning tillbaka och överlägsen i SM på medeldistans. Och 2021 så blir det ett VM också, troligen. Sjöström befinner sig i Budapest där ISL, International Swimming League, lagt tävlingarna och i 6 veckor lever, tränar och tävlar världens bästa simmare i en bubbla med hårda restriktioner. Inte lämna bubblan, 2 veckors isolering på rummet om man testar positivt för corona, ansiktsmask i princip överallt och alltid äta själv i matsalen. En person med varje bord, så det är lite annorlunda och... Ja, men det är lite tuffare. Var 5:e dag så gör vi covid-test och så det är tuffa restriktioner här. Alltså mycket tuffare än om man är van med hemma i Sverige också. Så att... Och visst simmar hon än, vår allra största idrottare under de senaste 5 åren. Efter ett uppehåll på 9 månader dominerade Sara Sjöström precis som vanligt. Och hon surfar fortfarande på en våg av favoritskap inför nästa års OS. Jag tror det här räcker för Solberg. Vad tror du, Johan? Ja, det ser ut som att han är tidig på klockan. Att han kommer att kunna köra hem den här tävlingen. Utmanarmötet i Sveriges Television tar han hem. Jubel i Torsby, och det var mamma Pernilla som var kartläsare. För knappt 1 år sedan satt hon också i högerstolen när Oliver tog körkort. Ja, men vi ska bara köra till Grinna, Pernilla. Det är så mycket mer än att bara vara snabb. Man måste liksom träna så mycket mer på noter. Det är så mycket jobb man måste göra bakom i rally som än att bara få en bil och köra fort. 18-åringen Oliver Solberg vann VRC3-klassen i det estniska VM-rallyt och blev därmed den näst yngste vinnaren någonsin i en VM-deltävling. 19-åringen Isak Gifting tog sig från Grycksbo till världstoppen på bara ett par veckor. En handfull topp 10-placeringar toppades av en andra plats i ett VM-hit i motocross. Den bästa svenska insatsen på 20 år. VM-premiär i Aquabike i Kuwait och årets blågula krasch. Kamp om segern. Och sen kraschade hela VM-serien mot ett visst virus. Men EM blev det i alla fall, och det vann favoriten Emma Nelly Örtendal. Sista VM-hitet i speedway för säsongen. Fredrik Lindgren med chans på VM-silver, men tänk vad ett enda gruskorn i förgasaren kan förstöra. Idag är jag lite mer missnöjd med brons. Har ändå gjort en väldigt bra säsong överlag, och när jag summerar året kommer jag nog vara nöjd med min prestation. Starten i finalen var ju bara absolut helt fantastisk. Det går inte att be om mer liksom. Och sen därifrån så har man så stor fördel av att ligga längst fram, en ren framruta, så därifrån ska det bara kontrollera 6-5. Johan Kristoffersson tog sin 3:e titel i ett avkortat VM i rallycross. Men toppen på det svenska isberget av motorframgångar är den här killen. Ja, äntligen ett nytt svenskt segerjubel i IndyCar. Felix Rosenqvist slog till i sin 21:a start i mästerskapet. En lyckad strategi och fräscha däck gjorde att Rosenqvist körde ikapp ledaren Pat O'Ward, som också jagade sin första seger. Näst sista varvet och dramatik. Det var hårigt, vi hade till och med touch, men det var ändå bra racing tyckte jag från Patos sida. Och kul även. Det är alltid mer kul när man vinner på sånt sätt, när det är lite liksom riktig fight i slutet av racet. Hallå? Vänta, har vi börjat nu? Ja, vi börjar. Okej, vi kan börja. Kaddi Sagnia var den svensk som tog det tydligaste språnget mot världstoppen under 2020. I Zagreb landade hon på 6,92, världens 3:e längsta hopp i år. Allting stämde väldigt bra för mig. Jag kunde använda det till min fördel och inte stressa, utan ta steg för steg, ta det i min takt. Och det är otroligt roligt att jag har kunnat ta det steget och att
alla runt omkring också ser min utveckling. Tack! Det var den 13 juli som Sergej Bubka från Ukraina svingades över drömgränsen 6 meter. Armand Duplantis var inte född när den legendariske ukrainaren Sergej Bubka förde stavhoppningen in i en ny tidsålder. Bubka hoppade slutligen 6,14 någonsin utomhus. When I made it in my mind that I wanted to jump 6:15 and I wanted to knock Sergey off that number 1 outdoor list, that's when I became really focused on that goal, and I really wanted to get it. Här kommer han, sätter i staven, han går upp och han klarar! Han klarar! Armand Duplantis klarar 6,15! Så kom då Armand Duplantis till Olympiastadion i Rom och fullbordade ett magiskt år med 2 världsrekord och en klassisk högsta notering utomhus. You know, you grew up watching all these videos of Bubka, and you know, I think to this day people still consider Bubka the best pole vaulter to ever live, and so you know, I want to change that. I don't think I'm quite there yet. Idrottsårets röda tråd var, förutom Duplantis, corona. Fortfarande i slutet av augusti väntade idrottsledare i hela Sverige, likt Hammarbys vd, otåligt på sina fans. Nu sitter vi alltså med ett eventuellt coronaavstånd. Vad tycker du om det? Ja, det känns ju säkert åtminstone. Tänka så länge vi sitter på läktaren och inte ute i gångar och så. Sen kan det bli en ganska ensam upplevelse på läktaren kanske. Men bättre att komma in än att stå utanför. Ur ett eventperspektiv så behöver vi få in kanske 20 000 åskådare då, för att det ska bli riktiga positiva effekter. Hur stora? Ja, vad roligt. Det var ju... En vinodling behöver mycket sol och bördig jord, och dit dras horder av insekter och djur under växtsäsongen. Vi följer deras frodande samexistens i vingårdens djurliv om 50 minuter. Först handlar det om hängbroar, en fantastisk konstruktion som fungerar lika bra i enklare form mitt i djungeln eller som ingenjörskonstruerad variant mellan 2 kontinenter. We live in a world our ancestors would barely recognize. Around the globe, the impact of human ingenuity is now everywhere. At speeds, depths, and heights that would have left our forebears breathless. Driving all these achievements is humankind's extraordinary gift for invention. Through genius and inspiration, we've created exceptional solutions to complex problems. From the everyday to the spectacular, some good and some not so good. This series celebrates the million ways our great inventions have transformed our world. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Imagine being unable to cross this canyon or traverse this stretch of water in a boat. Now we have the ultimate solution. These are an incredible feat of engineering that seem to defy the forces of nature. There's 2 kilometers of road that's hanging with nothing underneath it. This revolutionary design provides lifelines to rural communities and joins up great towns and cities, connects islands like Denmark's Great Belt Bridge, and links countries like England and Wales's Severn Bridge, and even unites continents like the Bosphorus Bridge connecting Europe to Asia. They're some of the most beautiful structures in the world. They're iconic. To create these amazing structures, we have had to overcome immense engineering challenges and weathered failures
to see them improve. So now they connect us, fuel our economies, and oil the wheels of the developing world. One bridge makes a massive impact. The root cause of poverty in those situations is broken. These engineering marvels are suspension bridges. Bridges come in many forms, but the most typical are the beam, arch, and suspension bridge. Suspension bridge, a triumph of complex engineering in an elegant form. It's a beautiful looking bridge. It stands out from the rest and it is quite unique. Always felt it would be nice to work on such an iconic structure, and that's eventually when I did see the advert, I took that opportunity to work on it, and I've been here ever since, which is over 30 odd years. The Severn Bridge is a very simple, sleek, beautiful looking structure, but it's very complex in its design. But the roots of this complex bridge lie in the deep, distant past. One of the oldest known bridges is at the Sweet Track Causeway over bogs in the Somerset Levels, England. Simple log bridges, originally constructed by Neolithic farmers nearly 6,000 years ago. A beam bridge is perhaps the simplest kind of bridge you can imagine. So what happens if you get something solid and then just plonk it straight over whatever gap you're trying to bridge? The principle of the beam bridge is simple. Any weight compressing the center is transferred to its edges, where it is directed down through the banks or supports. It's effective, but only over short spans. The problem with a beam bridge is that you can only make them so long and they can only carry so much weight, because ultimately it depends on the strength of the material that you're using to make that beam. Once something gets very, very long and you put a large weight in the middle, then slowly that force, the compression, is going to just rip the material apart, the bridge will break and you'll end up crashing into the gorge. The solution is to shorten the span with central support.